Så som jag ser på mig själv och mitt liv nu är att jag sitter på en kall och trång perrong och är grå och blåsig. Och medans livets tåg bara susar förbi mig och jag får inte hoppa på. För jag får bara sitta på den här bänken och vänta. Det känns ju som en slags nedräkning. Det känns lite som vi är i ständig beredskap på något vis. Man väntar på telefonsamtalet och telefonen är nära och har man någonting, väskan packad och lite så. Alltså man är ju ständigt beredd på det här. Och det känns ju som att det är en nedräkning till det på något vis. Att komma igång och leva igen på något sätt. Det var då i februari-mars 2014 som jag fick diagnosen primär skleroserande kolangit, PSC. Och det är då en kronisk leversjukdom som sätter sig i gallgångarna. Så då när jag fick diagnosen från början så tänkte jag det här ska gå att besegra och kunna leva som vanligt nu. Men det gick inte. Utan hösten 2014 så började doktorn prata om en transplantation som en utväg. Och då började de testerna göras och sen 2 april blev uppsatt på väntelistan för en ny lever. Jag mår dåligt skulle jag vilja säga att det är. Jag orkar inte göra särskilt mycket. Bara sjukgymnastiken 3 gånger i veckan tar det mest av min energi. Sen blir det mycket tid i soffan och sängen och vila. Så jag brukar säga att jag överlever men jag lever inte. Jag känner mig inte jättemycket rädd men jag vill ju gärna att det händer snart. Och sen har jag haft lite förundringar om han kommer att gå bort då. Men han säger att det inte är någon fara med det. Och jag litar på honom. När det väl är slut kommer vi vara mer täta. Men under tiden så tror jag att vi mer är lite frånkomna varann. För både jag och min stora syster Amanda jag flyr lite från den här. Jag flyr ofta till min dator eller iPad för att komma bort från den här verkligheten. Att vara anhörig till någon som väntar på organ, det är ju ganska tufft. Och det drabbar ju hela familjen. Det är jobbigt att stå vid sidan av och inte kunna göra någonting. Man försöker peppa och stötta så mycket man kan. Men det är jobbigt att se att han blir sämre och sämre. De tankar och känslor som kom inför transplantationen är längtan. Jag vill att det ska komma. Jag är inte ett dugg rädd för själva operationen och efter rehabiliteringen. Utan det räknar jag med kommer gå som det ska. Det som kan skrämma mig lite är att jag inte blir av med sjukdomskänsla. Jag känner mig sjuk konstant hela tiden nu. Och när jag vaknar upp efter operationen och fortfarande har sjukdomskänslan kvar. Det skrämmer mig. Det är jobbigt. När jag pratade med doktorn om det och han sannolikheten är ju stor att jag ska bli av med sjukdomskänslan. Och att det ska bli bra. Jag kommer anse mig själv vara tillbaka. När jag kan gå ute på mina rullskidor 2 dagar i rad. Och det känns bra. Då är jag tillbaks. Då är jag frisk. Till de som inte har bestämt sig eller inte har registrerat sig så ska jag bara vilja säga snälla gör det. För är det bara en människa som kan slippa den här väntetiden som jag har nu. Då är det väldigt mycket värt att sätta ett kryss i den där rutan.